Då så. Vi måste wusha. Och se om allting går sönder när vi gör det. Är du beredd? Jag är beredd. Wush. Jävlar vad ingenting gick sönder. Notera att allting bara föll på plats. Som magi. Notera hur otrasigt i livet är. På tal om trasigt så delar du din webbläsare till mig och inte... Ja, det är meningen. Vi ska titta på ett roligt klipp. Okay. Just det. Låter vi som smurfar? Det låter helt fantastiskt. Vi är mycket bättre så, tror jag. Fan vad intressant. Undrar varför vi gör det. Det är för att vi pratade extra snabbt idag. Ja, vi är så jävla snabba idag, det är därför. Ja. Vi Sonic Balls all over. Ja, det här är ju väldigt intressant, måste jag ju säga. Smurfljud och allt är osynk. Kan du kolla det här, Fabian? Du som inte streamar allt ljud ut i streamen så att vi får eko. Alltså jag får ju typ eko eftersom jag hör vad du säger samtidigt som du säger det. Jo, men det går inte ut. Det blir inte rundgång till ut i streamen. Okej, bra. Allt är normalt hos dig. Det är bara, det är några andra som har knarkat bara. Jag blev så orolig. Alltså anledningen till att det var ett bra lur idag, därför att för det första så var det så här, så fort när jag kopplade upp till Discord så sa Fabian att mitt ljud lät konstigt. Och så då var jag så här, jag kanske borde starta om datorn typ. Och sen så kom jag också på att senaste gången när vi har streamat så har vi haft lite så här så att streamen har gått ner när vi har kört ett tag. Och vi hade det problemet förut, så började jag streama till en ingest i Stockholm direkt istället för att streama till Twitch och låta Twitch bestämma vart den skulle skickas typ. Och då slutade det de problemen, så att jag liksom ställde om vad vi streamar till också. Vilken nod vi streamar till. Så att det hade faktiskt kunnat vara något konstigt. Låter vi som Piff och Puff. Ja, men det kan jag leva med, tror jag. Speciellt idag när vi ska läsa fett mycket så tänker jag att det är extra roligt om det låter som Piff och Puff. Det är voice acting video Wednesday idag. När vi måste göra en massa konstiga röster. Vilket är bra. Jag vill bara att vi ska titta på ett game. Nu jävlar. Om ni har smurfljud så får ni inte ladda om för det blir normalt igen. Okej. Va? Sluta! Ni måste ju trolla nu. Nu är jag riktigt kränkt. Riktigt kränkt. Ni måste sluta med det där. Ni måste sluta mobba mig med och trolla mig med ljudet. Alltså, det är lite för välorganiserat. Jag tänker ändå att det här kanske är faktiskt Nej. Jag litar inte på chatten. Jag litar inte dugg på chatten. Jag älskar er precis som ni är i chatten. Jag vill bara säga det. Att även om er streamer mom är inte... Nej, okej. Jag ångrar allting jag sa. Backa. Äntligen hör jag röster igen. Du borde prata med din läkare om det där Follestam. Ni kommer att ge mig trust issues. Det här är också den äldsta trollningen på stream. Jag vet. Jag kommer aldrig att spela Sex with Stalin om du gör så här. Vad satte vi för nivå på den förresten? Vad var det? 1,5 år? 2 år? Vad var det? Ja, sa vi någonting? Jag vet inte. Jag tror att när han hade premierat i vad det nu var, jag kommer inte ihåg. Jag tror att vi satte någon gräns på det. Ja, du kanske gjorde det. Jag får väl bara leva med saker som vanligt. I allt normalt. Jag föreslog det, du accepterade det. Ja, jo, men jag går med på det mesta. Så en nyhet som har hänt i gamingvärlden är ju att spelet Starfield har släppts. Som är Bethesdas nya, alltså Skyrim och Elder Scrolls kreatörernas nya RPG som är i rymden. Jag har inte spelat det eller tittat på det eller någonting för att Baldur's Gate 3 existerar. Jag har inte spelat överhuvudtaget, men eftersom Bethesda har
har släppts så tänker jag gissa att det är världens bugfest på release. Det verkar inte vara så. Det verkar vara orimligt obuggigt för att vara. För det var det första folk frågade när det släpptes. Att det var, ja, att det var ja, men det är ändå Bethesda. De har ju aldrig släppt ett spel som inte är en bugfest på release. Exakt. Men det verkar, för att vara Bethesda så verkar det vara väldigt obuggigt. Och det verkar också vara rätt bra. Jag har inte liksom läst så mycket om det, men det är väl för att alla personer som, liksom, alla gamers som... Jag har aldrig varit så mycket av en Skyrim-fangirl. Liksom. Jag har aldrig varit ett stort fan av Bethesdas sorts RPGs. Liksom. Ja, så att jag är liksom, alla som jag typ följer och läser och sådär pratar bara om Baldur's Gate 3. För det är mycket mer det är mycket mer upp i min gränd så att säga. Jag vill bara snabbt kommentera. Ringdog och ja, det är härligt kolsyrat med krispigt kolsyrat med efterklang av något fruktigt. Det är korrekt. Fabian har druckit öl idag. Jag narkar. Nu dricker Red Bull. Ja. Fabian var, jag vill också säga det. Jag är sjukt imponerad av Fabian som gick ut för att ta en AV typ klockan 6 och kom hem till stream 5-6 någon gång. Jag tror jag tog bussen 5:30. Ja. Och jag sa specifikt att om du har jätteroligt så behöver du faktiskt inte komma hem. Jag skulle aldrig liksom tvinga någon att komma hem om de ute har roligt. Och så kom han hem ändå. Jag skulle aldrig göra så mot er i chatten. Nej. Jag skulle aldrig dissa er. Men i alla fall. Så Starfield har släppts. Jag vet så Skyrim var bara inte riktigt min grej. Jag tror att jag är mer gillar storydrivna spel. Liksom, Skyrim var alltid mycket mer exploration och sådär jättestora världar. Jag blir mest stressad av att det är sådär jävla stort. Att det är så mycket liksom. Ja, men det är sant. Och nu har inte jag spelat Bethesdas andra spel så mycket. Alltså Elder Scrolls-spelen har jag spelat i alla fall Morrowind och Skyrim. Och det handlar ju mycket mer om att utforska världen och inte så mycket om att liksom bygga din karaktär nödvändigtvis. Precis, det är liksom mindre fokus på karaktärer och story, mycket mer att skapa din egen historia i en jättestor expansiv värld. Så det är coolt. Och jag kan vara imponerad av det. Men jag har aldrig riktigt fastnat för det. Jag tror att det blir för stort och för planlöst liksom. Men det är också lite, speciellt med Skyrim så är ju det verkligen skärmen att du kommer på att du ska färdas någonstans och 4 timmar senare så liksom, är du i en grotta någonstans ute i vildmarken. Precis, och jag tänker att jag skulle säkert tycka att det var fascinerande, men det är mycket längre startsträcka på det liksom. Framförallt så tycker jag att det är jävligt coolt sådär när jag liksom, det finns ju så mycket moddgrejer i Skyrim så du kan ju förmodligen modda väldigt coola grejer i det nu. Och få liksom göra det mer till ett spel som man kanske tycker är roligt. Man kan lägga in, inte vet jag, hästsnoppar och sånt som jag har sett att folk gör. Så att jag har 100% rätt. Jag hade definitivt, hade det här varit full throttle så hade jag fortfarande suttit på puben och varit arg över actionsekvenserna som jag inte ens spelade. Och Lisa, yes, vi ihop. Och yes, ingen fast travel. Förstod inte att fast travel fanns i Oblivion. Det måste ha tagit en jävla tid. Men jag tänker mig också att det är ett spel som typ är roligt att bara springa igenom. Så att jag tror typ inte att det försämrar din spelupplevelse så mycket för att vara helt ärlig. Nej, kanske inte. Ja, i alla fall så typ Starfield då, jag har inte tittat på det. Det verkar som att det är bra, men jag tänker att är man en sån gamer som jag är så tror jag att man blir besviken om man spelar Starfield när man precis har spelat Baldur's Gate liksom. Att man behöver liksom manage your expectations. Var det här typ stort på Reddit? För det var ju som No Man's Sky som blåste upp på Reddit och blev jätteomtalat. Men jag hörde typ ingenting om det i faktiska gamingkretsar. Ja, nej, alltså spelet menar du? Eller den här... Starfield. Ja, nej, men det, alltså, eftersom det är ett Bethesda-spel så är det ju extremt stort och påkostat och sådär.
Jo, precis. Men Bethesda har ju kommit lite ur dagen nu på senare år. Ja, alltså det är möjligt. Jag har sett det, men typ bara i kontexten oj, titta här, nu ska både Baldur's Gate 3 och Starfield släppas, för de skulle ju släppas samtidigt i princip. Jag tror att Baldur's Gate 3 tidigare la sin release för att inte krocka med Starfield. För att inte behöva tävla med det. Precis, Våldsam. Alltså det är väl grejen med Bethesda. Jag tycker väl att de har väl gått mer och mer mot det, att det är typ en FPS med lite RPG-element. Lite grann som BioWare senare, alltså som de gjorde med Mass Effect till exempel. Och då är ändå, alltså Mass Effect är mer RPG möjligen än typ Fallout är numera och sådär. RPG-världens lag. Ja, det faktiskt. Jag har faktiskt sett både Barbie och Oppenheimer. Båda två är faktiskt sevärda. Jag har bara sett Oppenheimer, det var väldigt bra. Men jag är också oerhört svag för Cillian Murphy, alltså så här generellt. Bara för att han är han har sånt fascinerande ansikte. Ja, men han gjorde en stark roll. Mm. Men jag tror jag tyckte bättre om Barbie, för att vara helt ärlig. Jag tror definitivt att så här, om 5 år så kommer jag komma ihåg mer av Oppenheimer och liksom så här, då kommer jag tycka att den är en bättre film. Men ja, jag kan varmt rekommendera att se Barbie också. Jag kände mest att så här, Oppenheimer vill man verkligen se på bio. Barbie är en sån här som jag förmodligen kan typ låna på internet och se hemma någon kväll när jag behöver något mysigt, typ. Så. Det är nog väldigt sant. Så jag kommer förmodligen att se den. Precis, det är för att Fabian är tjej och Myra är kille. Du är inte den första som gör den här spaningen, Lisa, kan jag säga. Det är förvånansvärt många av de här klassiska tjejgrejerna som jag gör som du inte gör. Fabian har varit brudtärna. Har varit maid of honor. Jag är också den som blir irriterad på att man inte sätter tillbaka toarullen på hållaren. Sant. Alltså jag är mycket såna här tjejgrejer som är... Ja. Jag är mest bra på att grilla och sätta upp gardinstänger och sånt. Ja, skruva upp hyllor och... Precis. Är det något Myra brukar glömma? Är det här ironi? det här känns som en deep cut. I alla fall Starfield, förlåt, jag blev distraherad igen. Ja, jag hjälper verkligen inte med det här. Men det är roligt. Och for the record, Kafka Trap, så är jag en sittkissare, 100%. Ja, gud. Alla borde vara sittkissare, faktiskt, om vi ska vara ärliga. Så Starfield. Här då, som vi vet så håller ju The Woke Mind Virus på att förstöra spel för alla män som de gör. Och det här är ett exempel på hur woke förstör spel. Som vi ska titta på nu. Man ser att han är en gamer för att han har massa figurer och spel bakom sig. Och det ser ut som PlayStation-spel, så att man vet att han är en bro-dude-gamer. Ja, han har också någon form av så här LED-text bakom sig som jag inte riktigt vet vad det är för någonting. Det är specialbeställd ut av en billig sajt. Ja, den ser extremt billig ut. Så British Bulldog. Jag tänker att vi ska titta nu på hur det står till i spelvärlden. Det är oerhört tragiskt. Little something. There is nothing I love more. Taking my headphones off, fuck that. Bethesda, there is nothing I love more than to sit down, comfy chair, turn on my PC, fire up a brand new RPG, lose myself, think, oh my God, just think of this world, just think of all the planets I can visit, all the immersive things that I can get involved with, all the fights, all the relationships, all the people I meet, all the places I go. I'm so excited to go there. And you know, I love nothing more than, with all of that laid out in front of me, I love nothing more than to be dragged out at every fucking conceivable opportunity so you can fucking current day us! Kan vi pausa lite snabbt? Ja. Är det han som är sned eller är det hela hans rum som är snett? För den där hyllan och texten är sned. Jag tänker mig att det är världen som är sned på grund av hur woke allting har blivit. Det är clownvärlden som ser ut så här. Där golven lutar åt alla håll, möjliga håll och kanter. Vänstervridet golv.
Ja, det är ju inte PK var straight, så att... Nej, det är sant. Han har lätt frenologi för att bli polis. Jag tänker att han ser lite ut som den här, du vet den här jättebra memen med där någon har tagit någon bild från så här, från hur det Untermensch skulle se ut och så har de jämfört det med en modern day neonazi och de ser typ identiska ut. Han har den looken, den frenologin. Det är så tiltat att han kröker i tidsrummet. Ja, nu fortsätter vi höra av. Rumstiden är det inte tidsrummet? Fan, du fuckade med mig nu, Lisa. Vi fortsätter. Det är sant, det är brittiskt hus, det stämmer. Sorry, did you want to get immersed in our world? Yeah, well, guess what? Fucking pronouns! Fucking gender ambiguity! Fucking current day Californian shit! Because that's all we fucking know! Because we're boring! We're so fucking boring! Måste pausa lite. Någon kommer... Jag orkar verkligen inte med såna här människor. Det är så roligt. Jag har verkligen inget tålamod för folk som är så här arga på ingenting. Det är jätteroligt. Någon kommer göra en låt av det här. Finns det inte en remix av det här redan, då har internet slackat. Internet jag växte upp med hade gjort en techno-remix 10 minuter så hade det funnits 5 remixes. Det hade redan funnits en 10 hours loop på techno-remixen av det. Alltså det skulle bli en bra remix. Ja, nu fortsätter vi. Vi måste liksom hoppa tillbaka lite grann, för det är så roligt också att han sitter där och bara försöker samla sig i några sekunder och liksom torkar sig runt munnen. Här, kolla. Kolla här. Samlar sig, torkar av sig, han har liksom spottat. We can't see past our own fucking reflection! That's the level of our narcissism here at Bethesda Western Game Company! Jag gillar att han säger att de inte kan se längre. Fuck you having a good time. Fuck you falling into a world and just getting lost. No. Current fucking day. Fuck off. You're boring. You're fucking dull. You have nothing to say. You are a one-hived mind twat waffle. That's all you fucking... Ja, alltså det måste vara lite. Twatwaffle är mycket bra förolämpning. Det är också roligt att skriva. Han har en rätt äcklig chatt där folk skriver hets mot folkgrupp konstant. Wow, vad förvånad jag blir. Current fucking day. Ja, det är verkligen verkligen också ett bra citat. Hej Melatom. Hej Ford. And you wonder why people are getting so fucking sick and tired. You take everything we love, all our emotions, all our fantasies, all our escapism, and you just can't help shovel your dog shit, fucking crap ideology into everything, every single solitary fucking thing. Ja, verkligen molding, verkligen. Han måste ha ett så jävla hemskt liv. Ja, gud vad för att jobbigt. bli så här upprörd över att hans verklighetsflykt inte är precis vad han tänkte sig. Eller precis tvärtom. Att han liksom inte har något liv förutom datorspel liksom. Alltså det är ju kanske hemskt i och för sig. Men jag menar att men ett ganska lätt potato lite. Men, i detta gäller reklam för beta-blockare. Alltså, det som är så roligt med det här är ju, det är ju flera saker. Det första är ju då att tydligen så är ju det här med pronouns, det är ju inte så att den liksom tvingar dig att gå igenom en lång process då du måste välja pronouns och könsdelar och liksom, utan det är verkligen bara en checkruta så här, för dina pronouns i början. Så man kan bara lämna den och då defaultar den till det kön du väljer. Så det är inte så att du tvingas ens välja pronouns. Du kan verkligen bara så här, jag vill ha den här manskroppen och sen så blir det automatiskt han om du inte ändrar på det. Så att ja. Jag tyckte att det mest ironiska var att han sa att de är så självupptagna så att de inte ens ser förbi sin egen spegelbild. Precis, när man är en person som inte kan leva med det faktum att det finns människor som kanske liksom inte vill ha de pronomen som man förväntar sig till liksom den kropp som man väljer. Alltså det är så, ja, det är verkligen märkligt. Ja.
Det är verkligen inte front and center med pronomen i karaktärsskapet. Nej, precis. Men det är, alltså, tänk att vara så här triggad av någonting som är så här, alla har pronomen. Liksom, det är ingen som tvingar dig att göra någonting dumt. Det fulla klippet är roligare. Han startar ju upp spelet efteråt. Och det första som händer är att en NPC säger typ UK eller något till honom. Det är jävla klockrent. Nu måste jag verkligen kolla hela klippet. Ja. Mike. Ja, men det här är väldigt kul. Den andra grejen som är väldigt rolig med det här som jag påpekade i söndags är att det här är ju precis den typen av människa som annars har liksom i flera års tid hånat exakt samma sak, det vill säga typ någon feminist som är arg för att Trump vann valet eller så. Eller någon i en demonstration som skriker någonting om Black Lives Matter liksom. Och ser lite arg ut. Och då har de liksom hånat det. Men det här är riktiga problem. Det här är manligt. Och pondus att vara arg på. Ja, det är förra veckans viktigaste gaming-nyheter i alla fall. Ja, det är svårare och svårare att känna en tillhörighet till en community i världen. Ja, verkligen. Ja, men precis, man måste gå igenom en könsdysforiutredning innan man får spela Starfield. Så man kan konstatera att du verkligen är okej med ditt pronomen. Jag tänker att du behöver i alla fall göra det för att kunna låsa upp den här bestäm ditt eget pronomen-knappen. Ja, just det, annars så kommer spelet bara välja åt dig. Då kommer du få gå igenom någon sån här något litet frågeformulär som är så här, sitter du och kissar? Tycker du om att grilla? Eller vi kanske streamlinar det här. Vi har ju ändå AI-modeller och sånt där som kan detekta saker. Så att du kanske bara tar webbkameran och tar en bild på ditt könsorgan och så väljer den åt dig. Men det är ingen dum idé. Det har funkat jättebra tidigare. Till exempel, det finns en del datingappar som har velat hålla borta transpersoner som har lagt in så här bildigenkänning som ska sålla vilka som är cis och trans. Det har alltid funkat jättebra. Det finns inga problem med dem. Men i och för sig, nu när vi lever i övervakningssamhället så kanske man bara kan koppla in sin webbrowser. Och sen kan Google tala om från vilket kön du har. Baserat på din sökhistorik. Jag lämnar lite DNA. Ja, men titta, ring. Du är inne på samma som jag. Titta. Great minds. Det är konstigt att inte... Nej men precis, alltså det är verkligen roligt därför att de här personerna har ju aldrig tyckt att det har varit ett problem till exempel att kvinnor har tvingats spela manliga karaktärer i alla spel. Det har aldrig varit ett problem, det är bara så här, ja men vadå, det är ju ett spel, varför bryr du dig så mycket om bip, så här. Men det blir ett jätteproblem när de plötsligt inte ens måste, när de kan välja någonting som de inte identifierar sig med, då är det ett problem. Ja, fast det kan ju inte ens vara det, för folk älskade ju Tomb Raider för att de fick spela en kvinna, så jag vet inte. Ja, fast henne får de ju liksom objektifiera. Han är ju arg här därför att han tänker att det är ett rollspel där han ska få ha sin power fantasy. Liksom, tänker jag. Fast det är ingen som stoppar honom från det, right? Utan... Nej, men de påminner honom om att pronomen är en grej. Och då kan han inte fantisera om att han lever i sin idealvärld eller någonting. Aha. Kontroversen alltså att man kan skapa en manlig karaktär med kvinnligt pronomen om man vill. Ja. Det är alltså precis. Stora pixelpattar är ju en överdrift, måste jag ändå säga. Att det var ju en pixel, typ. 3, typ. Ja. Det var ju en triangel, liksom. Det var ju inte... Ja, men precis. Inte en pixel, men en polygon. En polygon, ja. Det var väl därför de blev så stora också. Var det inte det som var storyn? Att de blev så stora, eller var det bara en undanflykt? Inte det här som Marios mustasch ungefär? Att det var så här, vi ville ge henne tuttar och vi var tvungna att använda en polygon. Och då var vi tvungna att göra dem så här stora. Det känns, nu när jag säger det högt så låter det lite som en undanflykt. Nej, alltså de blev tvungna att göra dem triangelformade för att de skulle ta så lite plats som möjligt. Och då tänker jag mig att man gör dem större för att de är liksom helt spetsiga i toppen. Så du kan liksom inte få någon... Nej, just det. Så att det låter som att det finns någon grad av sanning i det i alla fall. Ja.
Definierad sökhistorik. Jag vet inte, jag tror att Twitter var helt övertygad. Man kunde gå in och kolla vad Twitter trodde att man var för ålder och kön och sådär. Twitter var helt övertygad om att jag var man i alla fall. Baserat på min Twitter-historik. Jag vill vara väldigt tydlig med Fabbe dissar Laras pattar, kvinnofientlighet. Jag har aldrig dissat dem överhuvudtaget. Jag vill säga att jag är för triangelformade tuttar. Absolut. Alla bröst oavsett form är bra bröst. Vi är progressiva här. Nu ska vi se. Jag ska bara... Sorry. Jaha, titta. Åh, vad bra. Det här måste jag kolla på sen. Inte just nu. Vi får fortsätta djupdyka i Bulldog-killen. Han blev cancellerad en sekund. Nu är han tillbaka. Vi ska spela Pentiment idag i alla fall. Och Yes. vi har haft en veckas uppehåll. Så att jag minns nästan inte vad vi höll på med. Ska vi försöka komma ihåg vad vi gjorde? Vi är någon sorts man, en som heter Andreas, som är en konstnär. Yes. Och vi kommer till en stad för att vi ska måla någon form av... Vi har inte kommit så långt. Vi jobbar ju för någon slags biskop där. Mm. Av något slag. Vi är ju vi kommer från Nürnberg, har jag för mig. Just det. Mm. Ja, det var roligt. Ja. Och sen så vi bor i något slags... något land som är ett prästdöme av något slag. Och så jobbar vi i klostret där för ärkebiskopen eller vad det nu blir. Med att måla av eller kopiera kända böcker åt folk, right? Ja, det är alltså, så jag kommer ihåg det i alla fall. Precis, alltså det fanns ju liksom ingen tryckpress, så att man gjorde väl kopior på böcker för att liksom bevara dem och sprida dem och sådär, antar jag. Någon sorts man. Ja, men det finns ingen pronomenruta, så jag vågar inte ta någonting för givet. Det är inte tillräckligt woke det här spelet. Sext. Vi läser som en man i alla fall. Vi kunde välja en kvinna eller en man. Vill du kanske dela spelet med mig? Ja, just det. Nu vet inte jag... Och sen så hade vi ju vår rika adelspappa. Ja. Inte talat pappa, men daddy. Som vi började smöra massa för. På. Så, har du ett spel nu? Jag har ett spel nu, och ljud till och med. Precis, vi träffade på någon adelsman. Vi har ju också studerat en massa saker som jag har hunnit glömma. Och kultism minns jag var en av dem. Medicin tror jag var en av dem. Right? Ja, just det. Och så hade vi varit i Italien eller någonting, tror jag. Ja, precis. Vi bråkade med en inlåst nunna om en bok. Jag tror att vi förlorade väl den fighten, tror jag. Vi fick aldrig den boken. Det var ju någon bok... Det var en bok som de skulle bränna, som vi som vi ville ha för att tillbaks. Impa på rikingen med. Var det så till och med? Jag älskar böcker, just det är en bookworm också. Och jag minns inte riktigt vad vi höll på med. Skulle vi gå och äta middag nu? Var det dit vi var på väg? Jag minns faktiskt inte riktigt. Har vi någon sorts... Jag tror att det är typ lunch eller något. Meal hours står det. Så, och då skulle vi gå till... Oj. Vi var ju inbjudna på middag någonstans. Ja, precis. Tower, Old Bailey, sakristian. Du hade ju en karta, för jag kommer ihåg att det var helt omöjligt att navigera den här. Här, ja, just det. Du har en stjärna där, vad är stjärna? Ja, objektiv. Precis, det är dit vi ska. Ja, okej. Så då ska jag gå ut mot trädgården, typ. Jag borde kunna gå genom dormitoriet och sen ut mot... Ja, vi testar. Ja. Bara hört bra grejer om det här spelet. Ja, det är coolt hittills, måste jag säga. Just nu är vi lite förvirrade, men vi kommer nog komma in igen. Inte mot church, scriptorium. Sa du inte att du skulle gå igenom dormitoriet? Sa jag det? Ja, det kanske jag sa. Jag tror det, men jag kan också ha fel. Jag gick väl genom dormitoriet för att komma hit.
Jag ska ut mot Cemetery tror jag. okej. Sen är Okej. Cemetery, Animal Pens, Garden borde jag kunna gå. Det ser tokstängt ut mellan Animal Pens, eller? Ja, Nej, okej. Den här trappan går upp och ner. Ja, kanske. Vi Ja, provar. vi testar. Vi har inte varit i Animal Pens, jag tänker att det är roligt att gå förbi där. Jävla Miljöpartiet. Såg du Fabian att Miljöpartiet har tagit bort de små fönstren i förpackningarna på delikatobollarna? Så man kan inte titta på delikatobollarna innan man köper dem längre. För jävla. Ja, det är helt sjukt. Okej, Old Bailey. Speciellt med tanke på att de inte ens sitter i regeringsställning nu, så det är helt sjukt att de har den kraften över Delicato. Jävla Soros. A monument to the founder of the Abbey. It's fairly recent. Fanns det de på den descendants. Okay. Animal Pens. Så... Man vet inte att delikatobollarna existerar. Det är det som är problemet. Kanske en tom låda. Titta, vad Man gulliga vet små inte vad man grisar. köper. Titta lite på alla växter. Jag är växtentusiast. These cucumbers are growing quickly. I'm sure whatever isn't eaten will be pickled. Okay. Så där gurkor växer. Jag känner mig förrådd av världen. I wonder what recipes the brothers have for peace. Okej. Refectory, kitchen and cellar, cloisters. Det var chapter house jag skulle mot, va? Eller? Abbot House borde jag kunna gå igenom, ser ut som. Om jag hittar det. Där. We the Revolution. Släng utropsteckensspel och släng in det så kan vi komma ihåg. Vi får jättemycket bra förslag och sen glömmer man bort det. Oj. Vad är det här? Pet. Ja, klappa hunden. Ja. Och vilket bra. Nu blir det ett bra spel genast. 10 av 10. Ja, nej, vi fick bara göra det en gång tyvärr. 9 av 10. Jaha, det är låst där till Low Rabbit tydligen. Aha, hur går jag då? Vilket jävla skit. För in där måste vi till Chapter House. Ska vi gå ut Chapter House och sen ut på gården där och så gå ut där, runt den vägen då? Ja, ser långt ut, men vi provar. Ja. Var det till höger där? Innergårdsvägen, vad blir det? Cloister, okej. Cloister, det är in... Ja, i och för sig, jag kan nog gå igenom där direkt. Det ser ut som att jag borde kunna göra. Jag går här. Här kanske? Det är rätt ut. Ja, där. Då ska vi mot Stable. Ja, Eller ut, bara utgången så vi kommer in igen. neråt bara liksom. Kan jag gå? Ja, lower. Så. Ja, yes you're great. Jag klappade katten jättemycket. Här har vi någon. Här är ju Stable. Här har vi någon människa. Martin. Go away, Andreas. Can't you see I'm busy? Not really. What are you doing? Eller I thought we could have a pleasant conversation for once. Översta tycker jag. Ja. Vi spelar du. Mind your own business. Fine, you're right. It doesn't concern me. I'm only curious and curiosity is a virtue. Eller you're a scoundrel. Always up to no good. I'm keeping my eye on you. Jag kommer inte riktigt ihåg vad vi spelade för karaktär här. Jag tänker att vi kan vara lite så här smådryga här i mitten. Jag tror att vi var en svår konstnärssjäl, om jag kommer ihåg rätt. Ja, det är sant. Det var vi ju. Som har varit i Italien. Så att mitten kanske, med det. Chatten, kommer ni ihåg mer om hur vi spelade den? Jag tänker att det är översta eller mitten i alla fall. Vi var ju definitivt inte någon nark. Nej. Enlightened centrist. Ja. Ja, men vi är nyfikna. Om vi är en bookworm så är vi förmodligen nyfikna, tänker jag. Så this will be remembered. Oj då. You're nothing but a snoop and a windbag. Piss off. Okay. I don't want to talk to you anymore. Rude. Alltså. Oj.
Sitter det något fyllo? Nej, kanske inte. Good day, Master Mailer. Andreas, good to see you. I trust Clara gave you my message. Där är Otto. Clara var väl hon vi bodde hos, right? Det är hon. Otto, jag kommer inte ihåg vem Otto var dock. Jag kommer ihåg att Otto fanns. Ja, men Otto var, hennes dotter var ju kär i Otto. Ja. Right. Afternoon, Andres. Otto. Clara did give me your message. Och nu hoppas han påminner oss om vad det var. Sorry I missed you this morning. I was still asleep when you came by. Just det, vi försökte sno hans flamma. Ja. The abbot really lets you get away with anything, doesn't he? Leave him be, Otto. I'm hungry. Let's pray. Det var väl kanske att vi skulle komma på middag som var i meddelandet. Ja, så kanske det var. Bless us, O Lord, and these your gifts which we are about to receive from your bounty. Through Christ and our Lord. Amen. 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 Lisa, det jobbar med all ljudsetup och sådär bara. How did the morning treat you? Eller I've had a bad morning, barely got anything done and my neck's aching away. Jag tycker att vi kan vara trevliga. Vi kan vara ganska artiga, tror jag. Ja. Vi klagade på hur vi sov, tror jag. Men, ja, fast att liksom komma och inte en småprata utan omedelbart börja klaga känns lite Not too bad, thanks. I hurt my damn hand splitting timber to replace a bad beam in the abbot's house. It's not that bad of an injury. It just galls me that the abbot bleeds us dry and we're expected to do work here when it suits him. Select food item to eat. Sheep's milk cheese, rye bread. Det ser ut som en kanelbulle där borta. Okay. Jag får inte... Vill jag ha ost eller bröd? Jag känner ost känns lite mer... Ost, va? Ja. Fårost är gott. No. Oh, it's not all that bad. I get a lot of good work from the abbey. Casting pilgrims badges isn't really smithing, but I don't mind. Oj, nu får vi äta brödet också. Jaha. Tjockisar vi är. De åt våra kanelbullar. Anyway, I saw you walking with that Baron. Rothfogel var han. Angry Bird. Ja, just det, Angry Bird. Så var det. In the meadow on your way up here. What's that all about? He's here to check on commission. I understand he was friendly with Father Matthias. I think he may be here to pressure Brother Piero. Okej, nu är vi inte stumma. Det var bara för att jag startade om streamen. Vi är kränkta i alla fall, sammanfattningen. Nej, men om någon har någon idé om varför det funkar på söndagar men inte onsdagar. Så ni kan lista ut. Så jag vet inte. Någonting det är också spel på onsdagar. Förutom att du streamar Discorden också. Precis. Så det kan vara min dator som inte riktigt klarar av på ett eller annat sätt. Att Streamlabs kukar ur för att min dator är överbelastad eller så. Jag vet inte. Ingen av oss tror när vi spelade Baldur Gate på dag kväll. Jag tänkte bara, det var ju du som streamade. Ja, precis. Men jag körde visserligen både OBS och det är samma nät, tänker jag. Ja, precis. Men jag tror inte att det har med nätet att göra. För ofta så är ju vårt samtal går ju inte ner. Ibland så har jag problem med det också. Att jag har svårt att skicka. Men det låter mer troligt att det skulle vara min dator. Discord är ju tokigt resilient å andra sidan. Ja. Men det känns närmare till hands att det skulle vara att min dator liksom, att det är någonting, den börjar liksom stänga ner saker för att den blir överbelastad när man kör spel och allt möjligt. Varför? Ja. Välkomna tillbaka i alla fall. Jag ska se. Det är supermörka röster nu. Nice. Sexigt. Vi kör på det.
Ja, men precis. Vi skulle ta den översta, sa vi. Så. Jag tror att det var mest Ja, mest simpigt för Angry Bird. He was, though Father Matthias had some misgivings about the Baron. Uh-oh. What kind of misgivings? Ja, vi måste ju säga det. It doesn't seem like he has an unsavory side to him. He does seem like. Ja, det kan vi ju inte säga. Eller om vi inte vill bejta lite grann. Men jag tänker att vi frågar. What kind? För fan. That he fools around with young women. He's married, of course. En horbock på min ära. Utomäktenskapligt sex. Det låter ju hemskt. Med unga kvinnor, inte minst. Otto, that's only gossip, and it isn't Christian to spread rumors like that. It's not gossip that he beat up that farmer a few years back, old Rannig. May he rest in peace. Rannig Kemper, the late husband of Ottilia. Ottilia, det känner jag igen. Eller tänker jag på Otto, kanske? Jag kan inte komma ihåg henne. Men det är möjligt att det har varit fett mycket namn. Ja. Jag uppskattar verkligen de här långa fingrarna som blir när man zoomar ut. Liksom. Well, I wasn't there, so I don't know. But if he did that, yes, it speaks poorly of his character. We had a long conversation on our way up here, but he didn't mention anything about that. Eller he beat someone? That doesn't seem like the sort of thing he would do. Hur mycket vill vi simpa här? Vill vi vara lite neutrala? Kanske. Och bara säga att han inte nämnde det. Eller vill vi springa ut i hans försvar? Jag tyckte nästan att den översta är mer simpig när de pratar om vilken lång konversation vi hade. Ja, det är sant. Skryta lite över att vi är så bundis med honom. Det är bra. Vi köper den. What did you talk about then? I mean, no offense, but what does a nobleman have in common with an artist? Oj, vilken kränkning. He talked to me about my work. He's fascinated by both art and books. Martin Luther, my time at university, a variety of other things. Martin Luther. He's quite well educated. He could sense my inherent moral quality. Wow. Jag tycker att vi utesluter dem under 2 för att vi sa att vi skulle hålla det lite hemligt om Martin Luther, att vi är ett fan eftersom alla andra är katoler, kommer jag ihåg. Precis. Den understa känns som en douche move. Så att det lämnar den översta. Ja, det är sant. Mycket sant. Det är lite neutralt. Of course, that's what he's interested in when he's at the Abbey. If he's in tassing, he's chasing girls or harassing peasants. Och Otto är verkligen inte ett fan. Nej. Han kanske har raggat på Ottos flickvän. Kan det vara så? Hon är ju ung. Hon är en ung kvinna och det verkar vara det han är på. And because he's friendly with the abbot, no bad would ever come to him. It's galling. This bitterness and envy are not good for our Christian souls, Otto. Kan också vara klassförakt. Kan vara. Det farliga klassföraktet. Det riktiga förtrycket av de rika. It's not envy envies. No one should get away with what he does. What this abbey does. Det här är någon form av revolutionär, livsfarligt. De försöker hotar våra nobla vänner. Klasskamp i min kristna Minecraft-kloster. Indeed. No offense to you, Andreas. I don't have any problem with the books the Abbey makes. I mean, I never did learn to read. But if people are paying the Abbey to make them, it doesn't bother me. Jag tycker inte om honom. Nej. Han kan inte klasskampa och inte kunna läsa Marx och Lenin. Liksom. Nej, det är sant. Nej, det här du får välja. Pick a lane. No, I understand and see why people resent the abbot's rule. He's a harsh lord. Eller I think you're being unfair. The abbey does tassing a lot of good. More than you realize. Oj, det här är lite svårt. Jag vet inte om vi är så här jätteförtjusta i abboten nödvändigtvis. Det känns mer som att vi jobbar åt honom
av necessity. För att vi är en fattig artist. Fattig konstnär. Vi jobbar ju åt honom för att kunna jobba på vårt eget great work. Vad det nu var, jag kommer inte ens ihåg. Ja, så vi kanske sympatiserar med honom här ändå. Lite grann. Men det där är ju också att ställa sig lite mot överheten. Vilket vi inte gör om vi flörtar massa med noblemans. Right? Ja, men det är kanske mest det för att vi vill ha pengar och framgång liksom. Ja, det är sant. Vi verkar inte få jättemycket pengar från Abbotter. Det verkar ju mer vara slitgöras. Men det här känns som ett chattbeslut. Vill ni att vi... Ett eller två? Precis, 1 eller 2 chatten. Ett är ju då att vår karaktär är inte så förtjust i Abbotten. Och 2 är att vi simpar även för Abbotten. Eller åtminstone inte vill prata illa om honom inför folk. Man kan ju också tänka sig att om vi säger någonting taskigt om honom så kan de ju skvallra. I alla fall den här andra snubben. Han verkar ju vara väldigt kristen. Precis som de golar är. Det finns ju den risken. Han är ju lite en simp för Gud. Så att han kommer ju säkert göra en confession om det. Ja, precis. Det känns farligt. Jag tror att vi... För att undvika golning så vill vi nog kanske hålla oss väl. I alla fall tills vi har fått betalt, tänker jag mig. Ja, vi har fått 2 år i chatten. Så. Ja, men då så. This will be remembered. Mm. Otto, did you see that the Bowers sheep escaped the grazing fields again? No, but I'm not surprised. Martin was supposed to fix that fence and he probably did a bad job at it. He's always in a foul mood and he could be the laziest soul in Tassing. He can't even hold a hammer properly. Jävla bitter Otto är alltså. Ja, han är tidig incel där. Verkligen. Married Undrar om någon stoppade pronomenval i hans datorspel. Det är den enda logiska förklaringen till det här dåliga humöret. Married in a father at such a young age and he barely lifts a finger for his wife or child. Är någon sorts manlig feminist också. On top of that, he's a damned thief. And before you say it, Endris, that's more than just gossip. Look at him. Over by the guest house. He's probably figuring out what he can steal with the least amount of effort. Var det han som inte ville prata med oss? Var det Martin? Det kan det ha varit. Som vi fick val på att han bara var en billig tjuv, typ. Han verkar lite skum. Otto har inte fått sin smörgåstårta. Nej, det är sant. I admit, he seemed less than helpful when I saw. He's just a boy. He still has time to change. Alltså han är ju ändå, om han är gift och har barn. Det känns som, jag vet inte hur mycket han kommer att... I den här tiden så kan du ju vara gift och ha barn vid 15 typ. I och för sig, men jag tänker att om man inte liksom växer upp av det så vet jag inte. Ja, det var han alltså. Jag tycker han var otrevlig. Jag tycker att vi kan säga att han var... Ja, men fuck honom nu. Vi var bara lite nyfikna och så var han otrevlig mot oss. I doubt he'll ever amount to much of anything. He's a skitterboy. Speaking of the Bowers sheep, their eaves are shorn and the women will be spinning it soon. Otto. Är det här någon sorts kod? Som inte jag förstår. Ja. I got it, Endris. No need to tease. What God wants to happen will happen. Jag känner att... Jag är lost personligen. Looks like a storm's coming. We should probably get back to it. Right, I'll catch up in a moment, Andres. Ja, det känns som att det här är någon sorts hint om någonting. Vi får komma ihåg det här. Andreas, say hello to Eva for me if you get a chance. Var det hon? Nej? Ja, det är dottern. Jo, men det är dottern till. Det var hon som vi ville ragga på. Kanske. Eller? Nej, det där ser inte ut som hon dock. Men, för det var ju dottern till... dottern till hon vi bodde hos var ju intresserad av Otto. Men jag tror inte att det var hon. Jag tror hon kanske inte hade hatt då. Bara. Det här är ju en heting i alla fall. Vi försöker komma ihåg.
Of course. Of course. Ja, vi kan vara trevliga. Vi kanske inte gör det, men vi kan säga att vi ska. Okej? Så länge vi inte får en "this will be remembered", så är det lugnt. Då kommer vi undan med det. Jag var kanske grodan i röd hatt. Kanske. Sorry, jag ska läsa det här. I should return to work in the scriptatorium until later. Right. Work in. Oj! A few more pages of me. Okej, då går vi tillbaka. Står det här fortfarande? Din scoundrel. What? Står precis vid fönstret också, vilket är lite... Ja, vi kanske skulle ha gått in i guesthouset och tittat på hans... Oj! Nu har vi en massa människor här. Ja, Matthew. God bless you, Andreas. Hello, brother Matthew. What are you doing out here? I thought you were aware that in addition to my role as Kersaw's sacrist, I tend to the shrine of Saint Moritz, kanske? He is the patron of Tassing and Kersaw both, so it's my duty to ensure his reliquary is well cared for. The shrine is always beautifully kept. Whenever I visit, I always leave inspired. I don't understand the fuss, it's only a hand. Det ska inte vara en dick mot stackars Matthew, right? Jag vet inte, jag tror glasögon har funnits ganska länge. Men någon kanske kan googla fram. Ja, precis. Jag tror också att glasögon har funnits toklänge. Ja. Typ 1500-talet. Extrem brillorm dock. The martyrdom of Saint Moritz provides inspiration to us all. You are familiar with the life of Saint Moritz, are you not? Oh, här kan vi... I've been so focused on my masterpiece... alignment-val. Så att I've been reading more about saints from far off. When Sister Illuminata allows me a book, of course. Ja, det är klart. Vi måste ju säga det som vi har det. 1200-talet, ja, där ser man. I am surprised. Jag hade för mig att det var token. Sorry. Ja, det var väldigt tidigt. I am surprised you have neglected Tassing's patron then. He was born in Egypt. You ought to learn something about him while you're here. By all means, eller sigh. Ja, vi fortsätter väl att hålla oss väl med kyrkan tills de har betalat oss. Men det är väl inget fel på Matthew. Matthew verkar ju som en... Ja. Nej, vänta då. Det var han som inte ville betala oss förut. Som inte ville oss förskott, va? Ja. Ja, just det. Ja. Det är för sent nu. Jag tänker att det förmodligen är korrekt för att de har ju verkligen baserat det väldigt mycket på medeltida konst. Så att jag misstänker att de har varit noga med sådana detaljer. Saint Moritz is most widely known for his martyrdom at the hands of the Romans. He protected a town of Christians from slaughter, and in turn he and his legion were decimated. What do you mean, his legion? Wouldn't that mean he was a Roman soldier? Eller sounds dreadful. Hur nyfikna är vi på att veta mer om Saint Moritz? Vi kanske inte vi kanske bara vill avsluta den här och inte lära oss något mer. Han sa ju att vi borde lära oss something med blåtext. Så att det kanske är en bra bokval, men jag är också helt okej med att inte lyssna på den här dialogen. Vi vill veta allt. Ja, okej. Vi vill veta allt. Yes, he was a Roman citizen and led a legion made up entirely of Christians into Bavaria. When he refused to kill the Christians, even though they were traitors to Rome, the emperor had his legion massacred. Most of the pilgrims who visit come knowing only this, if anything, about his life. However, Tassing venerates Saint Moritz because he was the one to convert the town and save it from destruction. Yes, I've been hearing about some of the pagan history in town. Eller Saint Moritz came here. Moritz. Vill vi nämna? Det här känns
Är det här liksom... Vi outar den jävla hedningarna, tycker jag. Ja, usch, de jävla hedningarna. Av med huvudena på dem. Ja. Jag tänkte så här, det skulle kunna vara otrevligt att nämna det också. There are some in Tassing who still cling to the pagan traditions, yes. God save them. Saint Moritz and his legion were snowed into this pass, and the pagan townsfolk refused to aid them. The daughter of the town's leader, Seisha, was moved in spirit and snuck from the town to convert. She led Moritz to a spring, and as soon as she was baptized, the snow melted, revealing all manner of fruits. Moritz and his legion were saved by these miraculous gifts. The town was converted, and the rebels fled into the mountains. What happened to Seisha? So how did Moritz hand end up in Tassing? That all sounds a bit far-fetched, doesn't it? Vi vill veta vad som hände med bruden, känner jag. Ja, men visst. She too was martyred for her faith by the rebels inhabiting the town. Now her shrine protects Tassing from harm. What an astounding story. Thank you for the history lesson, brother Matthew. Eller hö, men... Jag vill fortsätta vara trevliga, tänker jag. Vi har kommit så här långt, liksom. You are welcome, Master Mailer. God bless you. Until later, brother. Ska vi prata med den här skummisen också? Karl, har vi pratat med honom förut? Jag har glömt bort alla karaktärer. Den är bakt igen namnet Karl, men jag kan också fel. Oh, hello, Andreas. Hello, Carl. You seem busier than usual. Today? I'm behind in my work. I went up to the shrine of St. Moritz this morning to pray for his aid. The candle I lit had all but burned away. I was there so long. Now I need to catch up. You go to the shrine very often? Your dedication to St. Moritz is impressive. If I'm ever in a church that long, I must have fallen asleep. Jag uppskattar att vi bara kan vara jätteotrevliga mot alla jämt. Men det känns inte som att det är bra för vår storyline att vara det, även om det vore roligt att testa. Ta det översta, det känns mest neutralt, va? Ja. I usually go every autumn for a good harvest. Now that Helena is pregnant, I've tried to go pray every week. Her mother had trouble in childbirth, so I've been paying visits to Moritz's hand and Seisha's shrine to pray for their aid. I hope that the saints hear my prayers. You would be better off preparing for the child than praying to the saints. Eller, do you really think the saints will hear you? Alla utom översta. Ja. Känns lite douchey. Ja, men vi måste fortsätta vara. Vi har varit så diplomatiska hittills. Thank you, Andrea. So do I. Här står några skummisar. Men vi ska... Undrar om man kan gå igenom kyrkan. Jag ska kolla på kartan. Ja, men vi gick igenom kyrkan för att komma till skriptoporren förut. Precis. Man gick ju in och sen så hela vägen in, typ. Ja, gör vi det. Jag känner också så att vi skulle kunna... Oj. God bless you, Andres. Okay. Oj. Hur gick vi? Via Old Bailey, tror jag. Via Dormitory, va? Och sen Old Bailey. Vi kan gå direkt till Old Bailey, okej. Ja. Där. Skriptoriet. Oj. Kolla, nu är ju vår bossman här. Ja, vilken tur att vi har varit. Och nu jobbar vi på vår egen konst. Han blir arg. Gör vi? Jag får med det.
Brother Adok, this work. I don't know where to start. Inconsistent spacing, rough strokes. You're working like you want to see this place closed. Brother Prior, I am working to the best of my abilities and I dispute your criticism. I may not be fast, but I still have my talent, praise be to God. And Brother Guy, why are you still on this page? What's wrong with you? Normally you're so reliable. Many apologies, Brother Prior. I will work harder. Piero, I can't believe this. Baron Angrybird has come to check on his progress. And this is all you have? You should have finished this months ago. Is your mind so corrupted by age that you didn't notice the seasons have changed? Well, you're not the one who will have to answer for it, so why should you care? Typical. Excuse me, Prior Ferens? Fering? Vad kom vi fram till att man uttalade det där? Jag kommer ihåg att det var en grej förra veckan. Att man skulle... S, va? Ferens. Ja, nej men det var inte som man skulle uttala det. Jag tror att det var... skitsamma. Prior Ferens. But I believe your point is made. Ja, som Frans, typ. Var det inte det? Ferens. Jag tror det. Förlåt. Ja. God, shut up, Ferens. Stop talking out your frustrations on an old man. Översta, va? Ja, det måste vara det. Vi har inte fått betalt än. Andreas, I will remind you that I am the master of this scriptorium and you are a guest here. I agree, Brother Prior. Brother Piero's work is unacceptably slow. You are insufferable, Brother Guy. Oh God, give me the patience to endure this. Jag gillar den här gubben. Som bara sitter och är dryg och säger I dispute your criticism. Please everyone, this is my work and I'll accept responsibility for it. Prior Ferens is right. Ja, det är vår daddy. Ja, titta. Jag gillar att han har också såna här olika, liksom ett höjt ögonbryn så att han ser cool ut. Där på honom. Jag har glömt bort hur han lät. Prior Ferens, is this mine? It must be, yes? It is, my lord. I can No, I don't want excuses. I've come all this way and I have to be honest. I expected more. It's nowhere near finished and the style is, well, it's very old-fashioned. I thought I made my desires clear. I feel like my generosity towards Kearsarge is being taken advantage of. Am I the fool in this sad story? No, of course not, my lord. Never. We can fix this, of course. Of course. We only want to accommodate you. Jag kommer att titta på vår konst och tycka att den är jättebra. Oh, Andreas, good to see you again. My lord? Nod respectfully, eller good to see you, Lauren? Vi kanske inte vill använda hans förnamn, det är lite för familjärt. Men det vore lite big dick att använda förnamn. How should I respond to this? The abbot already seems annoyed. Ja, men det är perfekt. Då kan vi... Just nod, don't irritate the abbot. Simply addressing him as my lord would be appropriate. Greet him with his Christian name. You are brothers and comrades in art. Hehe. Ja, jag tycker det. Let's start some fire. Ja. Jag ska bara titta lite snabbt på streamkäbbel. Jag vill liksom inte öppna några fler så här... Ja, verkligen. Jag vill liksom inte öppna några fler fönster eller så att vi blir disconnectade igen. True, det är du som ska läsa. True, all men are equal in Christ, are we not? Det är hyfsat bra, förvånansvärt bra respons. Alla de andra har vi fått så här små hintar om att det här kanske är dumt för att... Ja, precis. Men det är också att vi inte kallar honom Lord, det är också kanske lite bra för att vi tar ner honom på jorden lite grann.
kan ju vara så. Det kan ju tolkas så. Ja, Vi provar. Han tyckte inte om det. Nej, precis. Det var det jag sa. Det kanske uppfattas som att vi inte respekterar honom. Mm-hmm. My lord, if you please. Sorry. Father Gernot, why not have Andreas complete the rest of the illustrations? He's clearly capable. This will be remembered. Ja, det var fan ominous. Well, my lord, why not have Brother Guy completed if speed is your concern? No, I'm not talking about the script, that's fine, but the art, the illustrations. I want Andreas to do the others. Of course, I mean, if Andreas is all right with it. Nu måste vi smöra lite och säga typ yes my lord eller något. If it takes the pressure off of Brother Piero, I'd be delighted to complete the work. But I'm trying to finish my masterpiece at the moment. Well, I will do what I have to do. Vilket är... översta är väl översta eller liksom. nedersta? Ja, översta eller nedersta är mest simpelt. Nedersta låter som att vi inte vill göra det. Ja, nej, men jag håller med. Jag tror att det översta är bättre. There we have it. I hope this allows you, allays your concerns, my lord. Excellent. By the way, Father Abbot, am I still welcome at your table for supper? Naturally, my lord. Wonderful. I'd like Andreas to join us. Så Tallen undrar om man har missat något viktigt. Nej, vi käkade lunch med en revolutionär. Det är väl typ det som har hänt. Ja, bara lite så här, lite mer worldbuilding och exposition. Så. Vi ser till om det dyker upp något som är relevant. Han var inte läskunnig dock. Så att, my lord, I've already made supper plans with the Drucker family in time. Det är väl där vi bor hos. Ja, alltså jag tycker att vi väljer Say Nothing. Vi skulle ju simpa för den här grabben, right? Ja, men är det att simpa? Precis, är det att simpa och bara vara tyst eller är det otrevligt? Nej, vi säger inget. Jag håller med. Nej men wonderful, I'd like Andreas to join us. Det är inte en alltså han frågar inte. Nej. Så att vi ska inte svara. Nej. Vi avbryter. Det artiga är väl att ta emot hans inbjud precis. Ja, precis. Fåren är klippta och kvinnorna ska spinna garn. Och de var väldigt mystiska. Ja, just det. Well, that would be quite unusual. Unusual or not, I doubt that my good friend the Prince Bishop would deny additional guests at his table. What do you think? I understand, yes you're right, of course. Andreas may join us for supper. Det här är ju den riktiga simpen. Ja, vi får lära oss av Geralt. I look forward to it. Ja, jag tror att han liksom, vad pratade de om när han sa det där? Vi pratade om någonting med abboten eller? Nej, vi pratade om den här Martin, va? När han sa det. Nej, men var det inte efter att vi sa någonting i stil med att abboten gör mer för stan än vad du ger honom credit för eller någonting sånt där? För vi hade ju ett val mellan att stödja abboten eller att klaga på abboten. Och sen så... Jag tänkte att det var efter att du pratade om Martin och sa någonting. Men ja, du kan ha det. Det låter mer logiskt att du skulle ha med abboten med. Jag har för mig, jag kan ha fel. Ja, någon av dem. Chatten kanske minns. You had this planned. You must have put your hook in the Baron this morning when you ambushed him in town. Oj, go to hell, friends. Why are you mad at me? Se om ljudet funkar nu. Jag vet inte, liksom... Skulle kunna köra... Ja, jag skulle kunna... Är det ljud igen nu? Vad bra. Det är jättekonstigt därför att det står att det går ut ljud i Streamlabs. Och jag har inte ändrat någonting från när ljudet funkade. Det var bara att den liksom kopplade ner och kopplade upp igen. Så att nu är jag omstartad. Jag är bara en liten smula irriterad på att Streamlabs funkar. Alltså att bara så här slutar funka lite randomly då och då när den känner för. Jag ska bara kolla min...
Jag tänker skylla på Windows 11. Det är vad jag landar i nu. Det är att det är Windows 11s fel. Ja, okej. Testar igen. Se om den tänker hålla sig vid liv den här gången. Så. Prior Ference is right, of course. No wonder we don't get more commissions. Jag är så glad att jag får min orsak att inte uppgradera. Nej, jag tror inte att det är Windows 11. Jag tror att om något så är det förmodligen att min dator inte, alltså att min laptop inte riktigt klarar av att köra både stream och spel och Discord samtidigt. Så att typ lite då och då så bara liksom kukar den ur. Och jag vet inte om jag har budget för att köpa en ny dator. Så att det får helt enkelt inte vara det som är problemet. Jag måste hitta någon annan lösning. Guy, can you stop flattering the prior for 1 minute? If anyone is an embarrassment here, it's you, Ferns. You're so insincere and you're so obvious about it, Guy. I'll say nothing. Take a Vi fucking kan vara sip, lite passiva i babes. den här, tycker jag. Vi lägger oss inte i, tänker jag. Oj! Där är hon igen. Brothers! Det är båda dem. Ja, det är båda. Titta, det är 2 stycken. If you please, Sister Edina and I would prefer it if you could keep the noise down. It sounds like Samson slaying the Philistines in there. Of course. Get back to work, everyone. Alltså, om jag skulle köpa en bättre dator skulle jag ju bara bygga en stationär. Liksom. Det hade varit mycket billigare. Men jag skulle ju typ mest använda den för att streama från. Och det känns inte riktigt värt att... Jag kan inte riktigt motivera att lägga liksom 10 000 på någonting som jag streamar på 2 gånger i veckan. Så. Well, that was... förlåt. Well, that was not wonderful. But there's nothing to be done about it now. I'll finish my work here and wash up in the laboratorium for supper at the abbot's table. Det är möjligt att det går att lösa på något mjukvarusätt också. I och med att det funkar när jag streamar på söndagar helt felfritt så kan det vara så att jag kan göra någonting. Typ byta till OBS istället för Streamlabs OBS som inte är lika krävande och se om det hjälper. Okej, så nu ska vi gå och äta middag. Var tror vi att baronen är då? Vi hade ju quest markers på kartan så vi kan ju säkert... Ja, vi ska till Courtyard Lavatorium. Så vi går Old Bailey. Ja, precis som vi Dormitory går Cloister. vägen vi kommer... Eller? Ja, möjligtvis vägen vi kom in i kanske... Ja, det är sant. Vi kanske kan... Oj, ska vi titta här? Är du? I wonder what Prior Ference was doing with this book. From the library of the University of 5 Churches, the Hungarian call it Pext. That's where Ference is from. Doctor of Theology, Jorg of Gran. A friend of his? Did Ference steal this? Han känns ju inte riktigt som... streamen gick ner igen. Den är uppe igen. Men ja, dippade igen. Han känns ju inte som en... Jag vet inte om vi har någon anledning att tro att han skulle ha stulit den.
Här vet vi saker. The speculum astronomiae? Nej. Astronomia. Albertus Magnus Defense of Astrology. Kan du ha streamen uppe i ett fönster så att du ser om den går ner, Fabbe? Jag har streamen uppe i ett fönster. Okej, så du har lite koll. Bra. För att jag vill inte ha en browser öppen också ifall att det är det så. Sloppy Bookend couldn't have been produced by Abbey of Note. Bastard script, Burgundian, Flemish, not from here and not recent. Tack alla, jag uppskattar det. Så vill vi säga... Jag vet inte, Det känns lite mer artsy och klaga på book. Ja, precis. Det är lite slarvigt skrivet. Jag håller med. Oj. Also notes. Ah. That's definitely Fern's handwriting between the lines and in the margins. Is he notating the text for the university in text? Is he notating the text for his personal use? Is he notating the text for the benefit of future readers? Pretty for personal use. Ja, han håller på att lära sig om astrologi här på fritiden. In any case, it's a thorough commentary. Oj, det där är typiska zodiac signs. Yes. Det var ju astrologi, så att horoskop Garia. Ja. What's this? It looks scribbled, not like Farron's, to be so sloppy, and he didn't even blot the ink dry. All right, du har avtrycket man har. Libra, Capricorn, Aries, all astrological symbols. What's written below? Greek, to be sure. Ospe, I'm not gonna pronounce. Ja, vi kan i alla fall säga att det är... Vad är det här? Är det här för att vi kan italienska? Eller vad är den här ikonen? Vi studerar ju i Italien. Så jag undrar om vi för vi lärde oss väl flera språk beroende på vad vi studerade någonstans. Vi kunde få franska och Dutch och sådär. Alltså vi kanske kan grekiska. Ja, vi kanske fick grekiska. Nej, men precis. That doesn't make any sense. That's not even a word, just a jumble of letters. Ett skiffer. This must be some kind of cipher. What's the key? Spännande. Undrar om vi borde ha skrivit ner. Han kommer nog ihåg det. Och spexfigur. Yeah. I suppose I'll figure it out in due time, but I'll copy this all down to reference later. Det är så skönt med moderna spel där de inte tvingar en att skriva ner saker vid sidan av, utan de skriver ner åt den i spelet. Ja, det var bra. Vi kunde använda både vår bokmals trait och att vi har varit i Italien. Vänta, vad går jag ut där? Nu skulle vi se. Hur sa vi att vi skulle gå? Genom sen? Rita egen karta över labyrint. Det är en klassiker i gamla spel. Ja, alltså för det här med att liksom rita, alltså det är lite nice och man tänker att det är lite nice och mysigt att ha anteckningar vid sidan om. Men det är faktiskt ännu mer nice med såna här grejer. Det som var nice med att ta anteckningar vid sidan om var ju att man var tvungen att klura ut själv vad som var värt att anteckna. Men i det här fallet så är det så uppenbart att den här behöver jag nog komma ihåg. Så då är det bara nice att kunna ha den direkt i spelet. Hur skulle vi gå nu då? Vi skulle gå Courtyard. Det är möjligt att vi kommer ner till Courtyarden. Vad har du för rakt emot oss nu? Ja, vi genom Cloister måste vi gå i alla fall.
Ja, men precis. Nej, vänta, vi är under den nu. Fan gick det där till? Jaha, okej. Jo, men det här borde gå. Kanske. Här, där. Det är väl inte lavatorium typ toalett? Det låter som att det betyder toalett. Jo. Oj. Ska vi gå in och ställa oss vid pissoaren? Ja. Jag tror dock att det är ett handfat, men Andreas. det är vad man gör det till, så att säga. Ja, alltså man kan ju kissa även i handfatet om man vill. Andreas, I'm so glad you'll be joining us for supper, though the circumstances are unusual, to be sure. I won't be able to speak with you. None of the brothers will, but it will be good to have you with us. That's a shame. I always enjoy our talks. Now, the same doesn't apply to you at the abbot's table. You can talk all you like. Though I wouldn't recommend it. Father Abbot does not look kindly on idle chatter, and det var ju hemskt om man hade trevligt när man åt. I hope I don't make a fool of myself. These men are far above my station. I wish you could take my place, Brother Piero. You deserve the honor. Eller supper with an abbot and a nobleman. And I could get used to this. Jag tänker att vi kan vara lite nervösa här kanske. Eller... Lisa verkar tycka 2. Ja, ja det är, alltså, vi är ju kompisar. Det här är en gullig gubbe. Han har fått en atomic ring. Ja, men vi är snälla mot honom. Vi kanske behöver ha någon vän kvar på... även om det här är... Han är ju lite av det svarta fåret. Ja, jag tänkte på... Jo, men på klostret. Jag har gjort oss ovänner med alla. Har faktiskt alltid varit snäll mot oss. Så att jag är okej med att vara kompis med honom. Ja, speciellt som vi vet att han inte kan ta vår plats. Så det här är ju bara det är en artighet. Anyway, I'm sorry for how the prior treated you. It's not fair. It's humiliating. Oh, no, my son. There's no need to worry about me or my pride. And we all need a taste of humility from time to keep our feet on this earth. No, Andreas, you are my pride. I cannot claim to have taught you much, but I am proud to have known you and your work. And when you... Oj, någon sorts kärleksförklaring i pissoaren. Det är lite awkward. And when you leave all of us at Kirso Abbey behind, you can call upon your friend Lawrence, the Baron Angrybird, to help you in your career. He's wrong, you know, Ferenc. He's wrong, you know. Ferenc is wrong about you being slow. There's nothing wrong with your style. It's not old just because a nobleman says so. Jag gillar att vi får bonda lite nu. Det känns bra. Jag tycker 2. Ja. Alltså vara långsam kan man få vara. Man får vara långsam när man är gammal, men det är inget fel. Det är inget fel på hans stil. Nej. Vad arga väl? Kolla vårt ansiktsuttryck. Ja, det var en kränkning till vår lärare tydligen. Det låter som att han har lärt upp oss. Don't trouble yourself over it. Time passes for us all. Things change. The future will write over the present. You need not fear it, any of it, as long as you remain true to yourself and God. Now I must hurry to the refectory to join my brothers. I will see you inside. Sätta händerna lite. Jaha, var ska vi gå nu då? Ja, vi ska till refectory. Nej. Ja, du måste ut i kloster. Vad fint. Andreas, glad you could join us. Thank you, my lord. Father Gernot, Father Thomas, Prior Ferenc. Vilken bra carrot-toppmunk som går där.
Simon Peter answered, "You are the Messiah, the Son of the living God." "Oh, the Gospel of Matthew, wonderful." Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by flesh and blood, but by my Father in heaven. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overcome it." Have you read Matthew much, Andreas? Yes. Not really, to be honest. Nod head or shake it. Vi skulle ju inte prata så mycket. Vi kanske ska vi bara nicka eller skaka på huvudet? Ja, precis. Då blir ju Abbotten arg på oss, så att vi kan väl nicka. Ja, vi nickar. "I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven." Jag såg inte ens det, Lisa. Kolla på han nere i högra hörnet. Oj, Helt annan stil. vad jävlar du. Ja. "Then he ordered his disciples not to tell anyone that he was the Messiah. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. That reminds me. Father Gernot, have you read anything by Martin Luther?" Och nu blir det dålig stämning. Oj. I can't say that he has some incredible ideas about the church. Brilliant, I think. Uff. "My lord, is the meal to your liking? I believe I remember you enjoying our quail on your last visit." "The quail, my God, Father Abbot, the quail's fine, but don't you think Luther's ideas are worth discussing? He's talking about the future of the church, shaking things up in a way I don't think we've seen before. Father Thomas, you see the value in his ideas, do you not?" "My lord, I mean no offense, but I do not." "Brother Matthew, yes? How appropriate. What are your thoughts on Luther's attack on the church's sale of indulgences?" "Baron, please do not involve the other brothers in this conversation." Fine. Fine. What about Andreas?" "Certainly, a man who attended the same university as Martin Luther can spare some thoughts on his work." Ska vi tänka först kanske? Ja, vill du... Vi tänker först. Okay. Sorry. I really put me in a difficult position. When it join in a debate, it may bring everyone closer. Håller du för ett ord igen? To understanding truth. I need to be quiet. I don't know what else to do. To hell with the abbot. If he can't handle a little criticism, he isn't fit to sit at the fancy table. Så här är ju liksom någon sorts joker, vill bara se världen brinna. Det här ser ut som någon sorts prästgubbe. Munkgubbe. Men var inte det där Aristoteles? Var det? Jag kommer inte ihåg. Det var ju 3 pers i originalpjäsen som vi... Det var Aristoteles, Jokern och någon mer. Just det, nu minns jag. Så vi kan vara filosof eller narr eller ingenting. Filosof tycker jag låter vettigt ändå. Ja, vi kommer ju göra oss ovänner med abboten. Ja, men det kanske är värt för sanningen. Tänker jag. Ja, vi skulle också kunna sitta tysta. Jag hatar Han har ju inte ställt det, en direkt fråga ändå. Det är lite otrevligt. Ja, det vore ju fint att inte svara. Precis. Ja, vi kan ju välja att vara tysta här, men det känns som att vi kommer att göra oss ovän med med den rika mannen som är vår twinsy, och det vill vi ju inte.
Nej, I could flip a coin here, honestly. Ja, inget av de här känns ju bra. Men det känns som att vi kanske är mer... Piero verkade ju också vara inne på att det var bra att vi höll oss väl med... Nobelmannen. För att han kunde ge oss jobb och grejer. Jag har visserligen sagt att vi ska ha tysta tidigare. Ja, fast då fick vi inte en direkt fråga från... Det är väldigt otrevligt att inte svara på en direkt fråga från den här baronen. Han är ju vår arbetsgivare nu liksom. Jag tror inte att vi kan vara... Men den var... Nej, jag gjorde en så bra omröstning. Ja. Ja. Mm. Inrösta, för fan. Vem ska bli vår kompis? Ja. Noble Daddy eller Pappa Abbott? Jag tycker synd om Discord. Jag tror att Discorden håller på att bli... Everyone taggar alla varje gång jag går online på Twitch. Så att den håller på... Jag hoppas att folk vet att de kan sätta den kanalen på mute en stund. Gud. Ja, den dog lite, jag såg. Den bara liksom droppade i någon sekund och sen gick den upp igen. Oj! Ni är så jävla dåliga på demokrati i chatten. Det är fan helt otroligt. Okej, ja men då får du slå en tärning Fabian. Vad rullar vi då? En D20 och sen så... 1-10 första då. Ja. Angry Birds 11. är det som streamen. Spoilers Lisa! 11. Okej, då ska vi vara tysta. This will be numbered. 1-2. I expected more of you. Enough! Lord Angry Bird, you are a guest and held in high esteem, but you have worn out my patience. You will not be discussing Luther's work with Andreas, Thomas, Matthew, or with any other brother. Is that clear? I suppose, Father, it is your abbey, but you're taking too much offense at this and you're far too afraid of change. Whether it is from Luther or someone else, reform is coming to the church. You had better accept it. What? Oj, alldeles... Kolla den där fonten, vad bläckstänkt den är. Ja, jag är oerhört arg. Neither you nor Martin Luther dictate change to the holy church on their whim. This talk is beyond insulting. It is blasphemous, outrageous. How dare you? I see. I have overstepped my bounds and I suppose I have ruined everyone's supper. My apologies. In spite of this unpleasantness, I will make good of my manuscript payment and the donation of my copy of Historia Tassiae. If you cannot accept what the future will bring, perhaps it is time for you to come to terms with your past. Verkligen Salgofonten. Well, no need to overstay my welcome. Fathers, brothers, Andreas, good night. Oh no. Tur att vi inte sa någonting. Thank you, Andreas, for not letting him engage you in his debate. No good would have come of it. Now then, I must ask you to leave so I can speak to the brothers in chapter privately. Oj, nu måste han avprogrammera dem. Lisa, jag har så dåligt samvete. Jag får alltid så himla dåligt samvete när streamen håller på att gå ner. Det är så irriterande för jag kan inte göra någonting åt det. Och så spammar den alla på Discorden. Brother Piero, please accompany Andreas out. I will take my leave as well. Good night. Aj. Don't worry about Father Garnet and the Baron. I'm sure it will be all fine by morning. I hope Father Abbot can see that the Baron's heart is in the right place, even if he picked the wrong time to express himself. That seems unlikely. I think the Baron should apologize if he wants to be forgiven. Seems unlikely, right? It may be so, but we must never lose hope.
In any case, I do hope the Baron respects the abbot's wishes for the rest of his stay, for everyone's sake. Brother Piero, what do you think of Martin Luther's ideas? Ha! That is for younger and wiser men than me to decide. I am just a monk, thank God. Good night, my son. Han går så himla roligt. Sovdags. Just det, vi styrde ju inte pengar till henne. Nej, och vi kommer inte hem till middagen. Nej, inte det heller. Ja, vad bra att du uppskattar voice-actingen. Jag känner alltid att vi ska gå ner till Laura. Att man måste läsa, just för att typ det är jobbigt att läsa på skärm. Speciellt om man typ kollar på mobilen eller någonting, så tänker jag att det är jobbigt att se. Ja, Laura. Så jag brukar alltid försöka läsa när det är text bara. Då kanske vi ska tänka över om vi ska spela spelen med så här mycket text i. Ja. There's a lamp still burning in the guest house. Alltså jag har inget emot att läsa. Det är väl mest om det blir tråkigt för streamen. Lawrence must still be awake. I wonder how he's doing. What was he thinking? He's a baron, but he couldn't have expected that go well. The storm doesn't seem to be letting up anytime soon. I should get back to the gardeners. Jag tycker att man måste läsa allt om det är text. Alltså, jag tycker att det är... Kan vi gå och knacka på? Om man streamar det så håller jag med. Ska gå upp och uppleva utan att behöva sitta och läsa. Man kanske vill ha i streamen liksom och så här, spela Minecraft under tiden eller något. Oj. Oj, ett spöke! Ah. Det här är precis som i Hob Sparrow. Spöken på heden. Are you right, Master Mailer? I believe that I may have just seen the physical manifestation of a spirit. Och vi är ju ockultister, så vi måste ju säga det, känner jag nu. Ja, vi har ju sagt att vi måste alltid ta våra alignment. The ghost? Yes, maybe there must be a better explanation than that. Okay, nu går bara... Vi har sagt att vi måste ta dem, så vi måste ta dem, men nu säger vi emot varandra. Alltså jag tänker att vi kanske tror på spöken fast vi vill mot bättre vetande. Kan vi kombinera de här på något sätt, eller måste vi liksom... Nej, nu är det så här helt enkelt. Vi får... Ja, alltså jag tänker att vi är kluvna i den här frågan. Vi får helt... Eller? Nej. Den har en ikon, då måste vi klicka på den. Ja. Well, I'm not here to tell you what you saw. Wouldn't be the first time people have seen ghosts around these parts. Interesting. I don't think it was a ghost. Have you ever seen one? Fråga om han har sett någon kanske. Ja, men det låter rimligt. Usually around the ruins. Who knows how many restless Romans lie beneath these stones. Well, I think I found Johan's last lost sheep. I'm going to head home. Take care, Master Mailer. I will thank you, Tell. You too. Good night, Tell. Ta det översta bara. Ja, visst. Eller you too kanske. Ja. Snällare. Ja, men jag tänker så här, vi har ju ändå valt det här till när vi har ju byggt den här karaktären igen. Den borde vara uppe igen. Ja, nu såg jag det. Ja. Oj, där är en shrine. Shrine of Sant Satya. Ja, nu verkar den liksom bara gå ner och gå upp igen. Så det är verkligen en sekund typ.
Ja, vänster och sen ner. Ja. Ska vi gå till Sankt Satti? Oj, det är ett djur där inne. Alvan kanin. Det ser ut som någon sorts. Ska vi titta på shrinet? Ja, om jag inte satt på wifi så hade jag kunnat tro det. Och om det inte var så att mitt samtal med Fabian fortfarande var uppe. A carving of Saint Satya. It looks quite old. Ja, nu startar streamen. Hurra! Ja, fett. Okej, coolt. Smoke is home. Most of this feeling is for the abbey's renovation and firewood. Town can only gather sticks. Ah, kyrkan tar allt trä. Ja, visst. Typiskt. Staten har kapitalet, vet du. Oj. Ah, no! No! Pale horse, still on the floor. Hello? Are you all right in there? Eller remains that. Jag antar att vi måste... Ja, vi undersöker. Matins? Kanske? Jag har ingen aning om latin. Matins? Monastic hour corresponding to 2 a.m. It is used for the night prayer. Det kan ju inte vara som matins. Det måste ju vara matins. Det måste ju vara franskt, eller? Rimligt. Chatten får rätta mig. De blir så snabbgooglare. Matins, the pale horse, death! Sister, listen to my voice. Do you hear me? Do you hear me? Yes. Yes, Father, I hear you. Am I here? Is this now? Yes, you are with us, and this is now. I apologize, Andreas. I imagine that must have been quite alarming. Is she all right? She is, yes. Sister Emily is a mystic, gifted with visions when God sees fit to give her one. Some are more frightening than others. What is she doing there? Does she live in the church? Eller how long has she been here? Frågar vad hon gör det, ja. She lives there, yes. I'm a little surprised you haven't noticed her before. If you came to... Mast. More often, you would see that I give her communion through a window to her cell. Har hon låst in i en jävla cell och så sitter hon där och har konstiga... hemskt. Ja, lite mörkt. Her cell? She is an anchorest, a religious hermit so devoted to God that she has enclosed herself in a cell next to the church. She is dead to the world but continues a life of prayer and religious contemplation. And sometimes, ever so rarely, she receives great and terrible visions. Is she local to Tassings? Or was she a nun at Kirsa? Neither. She came here from a Benedictine abbey in Lower Bavaria after it burned down. I am her confessor and caretaker. Many anchoresses are not literate. I write down her visions to help interpret them. I thought all of the monks and nuns at Kirsa could read, even poor brother Volkbert. Thank you, Father Thomas. I must rest now. Oj. Upprepar hon det där, eller hur ska jag tolka det där? Det blir som ett eko på texten. Of course. Antar att man läser det som att hon är svag i rösten. Liksom. Fast den var 2 gånger i rad. Liksom. En gång med skugga. Of
poor sister. Ja, vi She måste... seems unhappy. It sounds like she is in great deal of pain. Medicinsk. Ja, visst. She is. She feels a pain that is both physical and spiritual. Her spiritual pain comes from her revelations. They come and go. I try to address them as best as I can. The physical pain comes from a deformity in her spine and aching in her joints. I know of no cure for that save prayer to the Almighty. Sister Emily was saying she had a vision of death. Could someone be in danger? Oh no, don't rush to judgment. Her visions are divine and powerful, but they could have many meanings. Some of her revelations take years to comprehend. Some may never be understood at all, as God wills it. Still, the argument at dinner was quite troubling. Perhaps it has cast a shadow over our thoughts. Now then, the good sister appears to have fallen back to sleep. I must prepare for bed myself. Good night, Andreas. Good night, father. Obehagligt allting är. Spöken och visioner. Vad är det här för ställe? Okej. Mill. Här, det var här vi skulle äta middag. Ja. Men det är inte där vi sover, eller? Nej, vi gick förbi här tidigare idag när vi skulle upp till kyrkan, va? Ja, det är låst där nu. Ja, precis. Just det. Så var det får och skit i vägen här, va? Just det. Vi ska med ännu mer söderut, tror jag. Såg det ut som. Så kanske det var. Ja, precis. De borde bara låta bli att vara politiker om de inte vill att man ska vara, att de ska få skit för att de är kvinnor. Kanske. Det här är en pump. De slutar lägga till pronomer i datorspel och lägga tillbaks titthålet i delikata bollsförpackningar. Precis. Ja, titta. Vänster ska vi nu. Kolla här, vilka konstiga wood carvings det är överallt. Utanför Ottilias hus. Märkligt. Så går det när man lever i ett samhälle. John's family keeps beehives for honey and wax. Det tror jag väl läst förut. Här var ju han pagan-grabben. Ja, det är hit vi ska. Oj. Sitter där och sover. Pick a tricks. Key of Solomon. The Heptameron? Prior Ferns keeps giving me all these books to read. Ja, det är verkligen fina grisar. Alla djur är så fina i sån här medeltida konst. I really should clean this up. Jag tror vi tittade på båda de här. Ja, kanske har det. It's getting late. I should get some rest. Det regnar in här. Oj. Jag får välja att vara så här, fuck the police. Alltså vi kan ju säkert utforska jättemycket i stan om vi vill, men... Nej, men vi har haft en lång och slitsam dag. Jag tänker att vi går och sover. Ta på oss små byxorna. Och nattmössa. Ser ut som en liten vätte. Titta, där är Matins. Time to get back to work. Jajamän. Shh, it's all right. Där är Eva. It's all right, Ursula.
Good morning, what happened? Good morning, do you need any help with Ursula? Jag vet inte om vi känns som att vi är jätteförtjusta Nej. i barn. Så jag tänker att vi Nej. nöjer oss med att fråga vad som har hänt. Hade det varit stay woke och inte awake hade det varit givet vad jag skulle gjort. Ja, precis, hade man gått och sovit. Man slipper pronomen. A storm rolled in during the night. It hasn't let up all morning. Clara and I have been doing what we can in here to keep us all from washing away. Peter and Georg are outside trying to deal with the flooding as best as they can. Oh my, is the farm in danger? Eller, I certainly hope everything's all right at the Abbey. Vi måste ju fråga om, för vi kan inte bara så här skiter ur ut här, men... There's always a danger with this much rain, but we will live through worse. Whatever happens, it will be as God wills it. We must have faith in providence and endure what is to come. Mira som David skriker amerikanskt när jag följer alla. Istället för welcome to the internet. Ja. Oh, I have some food for you. Hon var snyggare i hatt tycker jag. Ja, vi får se till henne att Otto hälsar också. Just det. Here, sorry I couldn't prepare anything more. Ja. Thank you, Otto wanted me to say hello, by the way. Eller, Thank you, I appreciate everything you do. it's sweet. Vi kan ragga på henne och inte säga någonting om det. Men vi ser. Didn't Otto ask me to say hello? He's probably courting. Där är vi tredje gubben, ja. Then be a good friend to him and just tell her. So what? They're not married, are they? Neither are you, yet. Why not test the waters? Hehe. Vi måste se det som är hehe i slutet på. Det är lite... Sure. Alltså, jag vet inte, Otto verkade ju bara lite galen och otrevlig och skrek åt mig. Tyckte bara skulle krossa kapitalet eller något. Ja. Ska vi vara snälla mot Otto? Jag vet inte. Vi har en kockblocka Otto och en bara snäll mot Otto. Jag vet inte, är vi liksom... Vi känns mer intresserade av ockultism och att bli rika och berömda. Vi har kanske inte riktigt tid att ragga på bondeflickor. Fast ockultism och satanism hänger ju ihop, eller så här. Vi kanske behöver offra henne, tänker du? Nej, men jag tänkte mest synda lite. Det är kul. Ja, ska vi synda? Ja, okej. Ja, okej, jag köper det. Ni behöver Otto för att stoppa tåget. Ja, just det. Ja, nej men... Nej, jag är fine med vilken som... Jag har ingen stark åsikt på något håll. Ja, men vi kanske har hunnit glömma att Otto... Man glömmer så lätt att hälsa också. Ja. If I came between Otto and Ava, that would be pretty awful for everyone involved. Ja. Hon frågade ju också om Otto, ska sägas. Ja, men då kanske vi ska... Då kanske vi inte ska ställa oss emellan det. Yeah. Oh, he did. Oh, he did. Haha. Good, thank you. Have a good day at the Abbey, Andreas. Try to stay dry. Thanks, you too. Good luck. Andreas? Are you doing all right, Peter? Oh, I didn't see that the wall was broken. Is that from the flood? Some storm, huh? Is it always like this? Ska vi vara trevliga? Ja. No, I'm not. Some of our sheep escaped and I'd rather not spend my morning fixing this damn wall for the third time this year. This is the way it always is. Rain falls on the Abbey and rolls downhill to us little people. Om det ska vara. Well, it's hard to blame the Abbey for that. That's just how rain works. Du kanske inte förstår hur regn fungerar eftersom du bara är en fattig bonde. Men jag som har läst på högskola kan tala om för dig. Jag som har läst medicin förstår det här med regn. There's a reason we're down here and they're up there, Andreas. Anyway, I have to get back to this. See you later.
Det är mycket revolutionstankar här. Väldigt klassmedvetna bönder. Ja. Ja, men det var väl bara liksom uppåt och åt höger. Typ. Ja. Det är så gulliga grisar. Oj, får jag inte gå dit för det är översvämning? Åh, herregud. Är det Andres? Det är ju han. Hello, Andres. Good morning, Andres. So, Otto and Eva, huh? Yes, what about them? How is their courtship developing? Doing fine, you think? Come now. Tell me juicy details about what's going on between them. Han är ju väldigt Jag vill ha kristen. juicy details. Ja, fast han känns ju också extremt kristen. Känns han som någon som skvallrar med juicy details när man pratar om Gud hela tiden? Gjorde det? Jag kommer inte ihåg. Jo, det var ju han som sa åt Otto hela tiden att som kristna så ska vi si och så. Och man får ju inte prata illa. Så jag tänker att vi kanske Ja, visst. Nej. I'm not a gossip, Andreas. Otto practically asked me to be his messenger. I'm only trying to understand how things stand. Ja, I'm just curious. det är bara facts and logic. Did he really? Or did you just assume the part all on your own? You just started picking up poor habits during your time in passing, Andreas. They can't be the Gerters, Peter Stern. Maybe the monks talk too much. Well, if you ask me, I think Otto is being a bit too slow about it. Oh. He's old enough already not to be smitten like a boy. They both like each other. Seems to me if you found the right person, you should go for it. It's what I would do. We can chat. Mm-hmm. What stopped you? Where is Mistress Smidgen? If I may ask? Mistress låter respektlöst. Så att, what stopped you? Ja. Hon lär ju ha dött, typ. Well, that's person. Han kanske är bög också. En smygbög. Kan vara. Ja, logik. Tar vi den då. Ja, visst. You just haven't found the right person. No. I do hope to find someone to have at my side as we build a family. God has not given me this blessing. Worry not, it could happen at any moment, Andrew. It may not be as remarkable as people say. Nej, vi ska väl vara positiva. Stackars smeden. Ja, one hope so. I must get back to work, Andreas. Enough talk. Until later. Jag får inte heller gå. Liten smedja som är mindre än den som man använder. Abbing. Aj, är det bageri? Kan vi gå in i. Prata med Ulrich. Ulrich? God bless you, Andreas. Ja, det var inte så kul. Oj. Kan slå hennes dotter. Hej! Jag pratar med henne om hans fru. Gret. Andreas, such a pleasure to see you and looking so handsome as always. Och äntligen är det någon som uppskattar oss. Back for more of my rye? Mm-hmm. Dear Gret, you know I can't stay away from your rye, eller I was passing by and thought I should say hello. Now I must say goodbye. Är det klart att vi ska skälla lite med henne. Ja. Andreas, hehe. Oj. Ja, okej. Han sa det av sig själv ändå. Aren't you a good man, Andreas? And always welcome to my rye. Be well. Until later, Gret. Äntligen någon kvinna som uppskattar oss. Ger oss fri tillgång till hennes rye. Ja, det vet man ju vad det betyder. Mm-hmm. Lösaktig med sin rye, lösaktig på andra Man sätt. kan bara föreställa sig. Oj, man kan prata med den här också. God be with you, Andreas. Seems like we have a good spring storm, though I hope it lets up soon. Good morning. I'm sure it will let up soon. Good morning. It's annoying. I have to walk all the way to the abbey in this.
Sluta klaga. Ja. As God wills it. Ulrich, I paid Gret for last week's pumpernickel. Sorry to make you wait for it. It's no trouble at all. Please say hello to Lucky for me. Vem fan är Lucky? Det är någon gubbe. Oj, nu är det nya djur här, ser du? Och gubben har hästbajs i hela ansiktet. Eller inte hästbajs, fågelbajs i hela ansiktet. Ja, titta. Jag tror att det är ett skägg. Men på axlarna. Men vi har fått nya djur. Förut var det en groda. Nu är det någon sorts kameleont och en konstig lång hund. Lång katt. Vi pratade med Anna. Hon sa bara hej. Of course, now I'm off home and then to the Pfeiffers. Good morning, Agnes. What's going on at the Pfeiffers in this weather? Can't the Pfeiffers wait? Oj, this will be remembered. Helena has about a month to go before her child is due. Ja, just det var de, ja. Vem var det som pratade om... Som vi pratade med som sa att hans fru... Jo, det var Karl, var det, va? Her last Det är one för was... mycket karaktärer. Ja. Jag tror att det var Karl. Her last one was hard. He didn't make it, God rest his soul. I just want to give her the best chance she can have. It's in God's hands. Trust in providence. Always, Ulrich, but I'll do what I can to help. Why make the Lord do all the work? I must be off now. Det är någon sorts medicinkvinna här. Good day to you both. And Andreas, stay out of the rain. Det är lite svårt. Tell Helena I will pray for her health. Until later. Okej, Helena. Ja, det står inte. Men jag tror att det är Karls fru. Ska vi fortsätta vara artiga bara? Ja, visst. Vi är också läkare, så jag tänker att vi är engagerade i den här hälsofrågan. She will appreciate that, Andreas. Thank you. Until later. Until later, Agnes. Okay. More ruins? I wonder if they're from the old Roman colony. Ja, det är mycket som är åkommet nu. Jag är lite nervös varje gång den här dyker upp. Ja, okej. Passing is lucky to have so much woundwort naturally growing. I had to buy it back in Nuremberg. Det är något sorts läkemedel, alltså Ört. ört, precis. Kanske är bra att veta att det finns där, jag vet inte. Jag kommer aldrig komma ihåg det, men det finns där. Hur ska jag gå då? Se, jag... Höger här, va? Ja, precis. Jag kom från vänster, va? Ja, det är det. Ja, just det. Hon är midwife, såklart. Ja, precis. Vi kommer få en orgiescen. Jag bara går in hos folk och tittar hur de bor. Jag tycker att det känns som att det är min rätt att göra det. Oj, är det en katt? Vi kan klappa katten. Schlau. Ja, klappa katten. 9 av 10 spel. Oj, kan klappa den igen. Kan vi klappa den igen? Nej, bara 2 gånger tydligen. Nej, jo. Aha! Sista gången. Just det. Lucky. Aha, streamen gick ner igen, ser det ut som. Fast den verkar vara uppe igen. Alltså det måste verkligen ha gått ner. Den kopplade inte ens ner här. Father, I've said this before, but it isn't good that the water drains here so quickly. It's affecting the foundation. It needs to be looked at. I understand, but if you dig here, you may be disturbing the bodies decomposing in the yard. Of course, Father, but they're going to be dug back up again anyway.
Yes, but why disturb them unnecessarily? It's your church, Father, but you can't put this off forever. The foundation is going to crack. I understand. Perhaps after some of the bones have been moved to the ossuaries? Thank you, Lucky. Good day, Master Mailer. Good day, Father Thomas. Everything all right with the church? I didn't mean to eavesdrop. Är vi liksom intresserade av att fråga om det här? Nej. Nej, vi försöker vara artiga. Ossuaries kryptor, Oh, worry not. Lucky was just reminding me of the dangers severe rainfall can pose to the foundation. God looks after his flock, but sometimes the pen requires an earthly hand. It will be taken care of. God be with you, Andreas. And with you, Father Thomas. Until later. Är det Tjeckien, den där dödskallen? Jag trodde det var precis det, för det finns väl några kryptor i Paris också, eller är det blanda ihop det? Men den där travade dödskallarna har jag definitivt sett. Ja, precis, de här katakomberna som man kan gå vilse i, för de är så Columbine, okej. Gammal trasig St. Moritz-staty. Här är vi till. Hello there, Master Mahler. Hello, Till. Bumped into any ghosts lately? No, not since we last spoke. Haha. Ska vi bara skämmas lite? För att vi... Ja, jag tycker inte vi skäms. Han sa ju också att han hade stött på den. Nej, så. Lite ner igen. Jag tror att de bara skeppade meddelandet. Men... Good. Have you ever seen a nicer view? Don't get sights like this in the cities, I expect. I can't say that Nuremberg has many Roman ruins, no. I could do without the mud on my shoes, but the aqueducts does make a nice silhouette. Översträckers. Ja. Oh yes, Tassing is full of them, quite the marvels they are. I don't pay much mind to the writing on them, as I can't read Latin myself, but you might enjoy giving them a look. If you do, you'll have to tell me if they match the old legends I read about. Sort of old legends, eller I don't know. I didn't know you could read. Nej, det känns otrevligt. Vi frågar om legenderna. Well, when Father Matthias was abbot, he would let me borrow books from the abbey's library. I think I read through half of that library before Father Gernot became abbot. Oj, nu bytte den text. När jag klickade till något mycket snirkligare. Titta. Jag vet inte varför den gör det. Jag vet inte vad det är. Det gjorde ju den där... Det gjorde ju hon som var sjuk också. Att när jag klickade för att byta så bytte den stil. Oj! Titta, nu pratar den annorlunda. He and Father Thomas are strict about which books should be read. Books should glorify God, they say, not discuss the old pagan ways. Men det är inte bara liksom vad det ska betyda. Still, the accounts of the Romans in Tassing are my favorites. That old book talked about how the Roman knights någonting Metellus? Gaius? Gaius, säkert. Defeated the Rati, I think it was. Det var jobbigt han pratar nu. Jag gillar det teorin. Han gick från en mindre elegant till mer lärd handstil när vi lärde som något nytt om honom. Ja, jag precis. Ja, det var det jag tänkte också. Att
vi hade låt, men det ska vara att han låter annorlunda. Liksom. Heavy snowfall had him caught in this very valley. Barbarians on all sides. When Mars, the Roman god, is it Mars? Okay. When Mars sent the wolf to the night, instead of killing the beast, Gaius followed it to a magical Ring, kanske? Jag har ingen jävla aning. Det här är helt omöjligt att läsa. Spring, ja. Det där kan vara ett S, det är sant. Och det där är ett R, ja. With trees covered in all sorts of fruit. Mars provided a wolf and the spring, and Gaius Metellus founded passing after defeating the barbarians to honor Mars. That's where all of this came from. That sounds a lot like the story your brother Matthew told me about St. Moritz. Without the Roman gods, of course. I'm surprised that Kershaw has any record of passings before St. Moritz arrived. A good story, if nothing else. Översta vi fuckar med... Precis. Vi gissar att de har snott den här historien. Liksom. Kristendom är väl bra på det. Ja. I hadn't thought of that. Both were snowed into this valley, weren't they? And saved near a spring. I wonder if it's the same story. Oh, I don't know about all that, Master Mailer. A lot of stories get mixed up over the years. It might be all fable, but I enjoy the story all the same. It's nice to feel you're connected to those who came before you, even if it's only by the land you live on. Ooh. Books connect us to the past we could hardly imagine existed. Titta inte ens på Amanda. Well said. It's been good chatting with you, Master Mailer, but I'd better get back to work. You let me know if you find any particularly good books in that library, all right? I will. Until later, Shell. Ja, det var intressant. Han är en läsare. Här har vi inte varit, så jag skulle... What a curious mill. The wind turns the sails and that powers the grinding stone. Kung vi kan klappa. Är inte det alla mills? Eller? Jo, fast windmills kanske var nya. Alltså, Ja, kanske. det kanske är en senare uppfinning. Liksom. Klappa hunden. Okej. Höger. Ja, vi kan titta på videon sen. Fast vi kunde inte latin, va? Vi lärde oss... oj, det är ett barn som har klottrat. Jag tror vi lärde oss italienska istället. Shell's drawing, I wonder who the artist is. Du hade Hobbs Sparrow till vänster. Ja, titta. Det är precis Homsberg. Collapsed. That must have allowed access to the aqueduct. Snart så kommer djävulen. Ja, okej, så... Jag tyckte han sa att det fanns liksom latinsk text här, men det kanske var någon av de andra... Jag tror inte vi kan läsa latin ändå. Jag för mig att vi valde bort latin. Nej, det är möjligt. Vi pluggade till läkare så vi borde kunna lite latin i alla fall. Ja. Oj! Martin? Okej, så han tycker inte om oss så att vi får inte prata med honom. Nej, jag antar det. Nej. Han var arg på oss för att vi frågade honom, så nu vill han inte hälsa på oss. Ja, men jag tror att våra tidigare val. Precis. Så att om vi hade varit friendly med honom förut så... Eat shit, Andreas. Oj. Achoo! I should get to the scriptatorium. Gernot will give me an earful if I'm late again.
Är han förkyld? För han har stått ute och spanat in genom gästhuset hela natten. Vi har kollat på alla de här grejerna tidigare. Han gav oss covid. Fan. Han pratar om något. God be with you, Take a Andreas. fucking sip, babes. Is God with us? Look at this rain. Are you still preparing to leave, even with this weather? Emma. Weather is unfortunate, but the Baron's wife's Lady Salomea will be arriving today. My lord intends to depart as soon as she arrives. How long have they been married? 7 years now. She's a fine woman, a true lady. I was hoping to bid farewell to the Baron before he leaves. I'm sure he would appreciate that. He spoke highly of you before he went to bed. He was disappointed that you didn't debate him at supper, but he understands that you didn't want to anger the abbot. Right, I still have work here for the next month or two. He should have known that Luther's position against the church wouldn't have been a welcome topic. It's the abbot's table, the abbot's rules. Översta eller understa? Ja, jag tänker översta. Understa kanske är lite för sympatiskt till abboten. Of course, no need to make things more difficult for yourself. Här har vi en check då. Om vi kan redeema oss själva. Men det ser inte ut som att vi kan det. Nej, det ser inte... Complain about being late to the Abbey. Vi excusade oss själva där. Express fascinaten. Vi var fascinerade av Luther, då fick vi lite uppåt. Men vi varnade honom om att inte prata om ockultism, det var dåligt. Och han tyckte verkligen inte om att vi använde hans namn som jag sa, och vi debatterade honom inte. Så att det här... Jag tyckte att vi simpade hårt för honom ändå, men vi har verkligen fått alla minus typ. Alltså vi simpade mest hårt för när han inte var där, tror jag. Ändå. Så jag tyckte typ att varna honom om att inte prata om ockultism var snällt. Men... Ja. Perhaps not on this occasion. I believe you may have offended the Baron in some other way as well. Some way? Or some ways. I would not fret too much about it, Master Mailer. He's a forgiving man. Where is your Master gone then? He went for a walk early in the morning. He didn't say when he'd be back. I hope he returns soon. The rain is turning everything to mud. That seems odd given the weather. Det är lite konstigt är det faktiskt. Not odd for him. My lord enjoys hiking in all sorts of weather. A little rain never bothered him. I can sympathize. We Swabians enjoy a good walk through nature, even in such conditions. The Baron seems to be quite an unusual man in many ways. Well, I apologize for taking up so much of your time. Good luck, good speed, and I hope you can keep dry. Är det inte Godspeed? Inte än kanske. Det kan jag... Vill vi liksom fråga mer? Jag vet inte, vi kanske bara... Vi verkar ha bränt en bro redan. Ja. It's no trouble and many thanks. Until next time, Andreas. Oh, one thing before you go. Did you see a short, surly-looking young man in a hat on your way up this morning? That can only be Martin Power. Lie, I didn't. I'm sorry. Ja, det är ingen anledning. Oj. I might have gone with Sullen or Whiny, but yes, that's him. He ran past me in the meadows. As I was walking up the hill, he was in quite a hurry. That would explain my lord's missing rings. Do you believe he stole them from you? Not from me, no, from my lord. 1 gold, 1 silver, a handful of gulden? Ja, romerska mynt. And a book the Baron was planning to give to the Abbey. A book?
History to say? I believe so, yes. I went to pack the Baron's things and they were missing. The boy is a known thief. It wouldn't surprise me if he's responsible for the missing rings. That would explain it then. Regrettably, he had ample opportunities for his theft. Yesterday I caught the boy with the hat, Martin I suppose, peering in through the windows. I could have admonished him at the time, but, well, he seemed harmless. That's a shame. I hope the Baron wouldn't be too put out. My lord is a man of some means. He won't miss the gold or the rings. I do think he will be upset about the book. He was quite excited for the abbot to see it. In any case, I must finish preparing the horses. It was good talking to you, Andreas. Of course, I hope this rain lets up for you soon. God willing, until next time. Until then. Så vi lyckades inte simpa för baronen. Det här är ju oerhört Nej, vi dåligt. gjorde ett jättedåligt jobb med det, faktiskt. Vi går in i gästhuset och tittar. Snor lite mer saker. Ja, precis. Ja, det fanns inte så mycket att sno här tyvärr. Men ska vi försöka avrunda innan vi hoppar in i någonting annat? Ja. Ja, om vi inte ska gå upp till Abbyn först. Men det finns väl risk att det händer någonting nytt kanske. Ja, det var det jag tänkte. Att vi hamnar i något. Jag är så nyfiken på vad som kommer att hända. Ja. Alltså han är väl säkert ute och gör någonting okult i ruinerna eller något. Ja, just spännande. Det är en bra teori. Som vi inte får vara med på nu för att vi var dåliga på simpa. Eller så är han ute och raggar på unga flickor som Otto sa. Ja, just det. Kanske Ottos flickvän Eva. Ja, just det. Ja, det skulle inte förvåna mig. Alltså, ja, det var lite konstigt att vi liksom lyckades så illa med att simma. Vi kanske bara simpade för honom i val som inte spelade någon roll. Tydligen. Ja, titta. Just det, advance from the Abbey. I could speak with Brother Matthew, early payment. Or the grown-up might be receptive for negotiation. Just det, ja. För att Otto och Tilla hade varit lite för on the nose. Ja, Otto och Tilla. Så vi har fortfarande inte fixat taxes åt Bertners. Och vi har gått till skriptoriet. Och här har vi klara. Ja, det var från igår. Ja. Coolt. Där är vi. Just det, här har vi det. Knows Italian, a little Greek and can reference cultural touchstones from Florence, Venice and Milan. Så jag tror inte det kan latin. Ja. Andreas knows a soul-endangering amount of theoretical and practical knowledge on alchemy, astrology, theurgy, necromancy and various magical rites and ceremonies. Intressant. Ja. Den här har vi inte tittat på förut, tror jag. Då får vi fortsätta nästa vecka. Oj, mycket information. Tack för idag. Jag ska sätta mig nu i hinner och se om jag kan lista ut varför jag disconnectar. Om det har en borde inte. Ja, jag ska klura lite och se om jag kan göra någonting åt det. Så vi slipper det där. Det är så himla onödigt. Ja. Tack för streamen allihop och sov gott och sådär. Ja, tack för ikväll. Vi ses igen på söndag och på Discord. Och vi ses igen på onsdag nästa vecka. Godnatt på er.
oj, ni ska få en slutlåt såklart. Kommer den.